Hallå på och välkomna tillbaka till Let's Play Gunman Clive 2. Och nu hoppas jag det blir sista avsnittet. Jag var lite osäker men innan, för jag har ju dock inte lika bra koll på detta spelet som jag har i första spelet, där jag vet exakt hur många banor och hur många världar och sådana saker, eftersom jag speedrunnade det förut. Men jag tror att vi blir färdiga här. Just det. Akta, han attackerar. Oh, hoppa över. Ducka. Just det, den kan vi skjuta. Just det, någon spread också. Så kommer någon med en dinosaurie också. Oh. Nej. Det var nära. Nice. Så nu ska vi se var vi hamnar någonstans. Okej, vi är på en boss här nu. Så att den här bossen påminner lite grann, tycker jag, om den här draken i Mega Man 2, i första Wily-banan. Och lite faktiskt Kraid i Super Metroid. Varför säger ni? För att det här är en Tyrannosaurus Rex, vilket Kraid inte är. Men just grejen att du måste skjuta på honom för att han ska öppna munnen. Och jag för mig att han är likadan i Zero Mission också, men det är lite det är de parallellerna jag drar faktiskt. Ska vi se. Så att den här bossen kan vara lite jobbig faktiskt, eftersom allting går i rörelse samtidigt som man ska skjuta mot honom. Och så här skulle man egentligen haft ett annat vapen, ett som skjuter lite mer tyngre skott, men jag tappade det för att jag blev skadad. Ska vi se. Jag fick inte in något skott. Ursäkta om det klickar väldigt mycket med kontrollen, men jag vet inte riktigt exakt vad jag skulle göra. Ibland har jag funderat på det liksom, om det är bra egentligen att jag använder min studiomick alltid. För jag menar, det kanske är jobbigt med klickande och sådana saker. Samtidigt så tycker jag ibland att jag vet inte, gå tillbaka till headset igen liksom, om det börjar brusa och så. Men nu är vi snart färdiga med den här bossen. Helst innan han dödar mig, och det gjorde vi också. Så nu ska vi rida på den här fågeldinosaurien. men jag vet inte riktigt. Det är mycket smidigare med headset. Att bara ta på sig det och sen bara spela in. Jag vet att Colorado Uggy gör ju det bland annat. Och det funkar ju bra för honom. Och det är ingen liksom sämre kvalitet för det, tycker inte jag. Och för det är lite mer jobbigare med vanlig studiomick, och du ska plocka fram stativet och du ska skruva fast mikrofonen på stativet. Och det känns liksom som att det hade varit bara skönt och liksom bara sätta sig bara och spela in typ. Ibland är det någonting det jag typ saknar även när det gäller Let's Playingen. Och det är att jag tror att jag har blivit lite för, jag vet inte, på ett sätt har jag blivit lite för fancy på något sätt. Allting ska vara liksom bra kvalitet med mikrofoner och allting sånt där. Jag typ så här saknar enkelheten jag hade förut med headset och typ bara körde på emulator. Fast samtidigt, det ångrar jag inte att jag börjat köra med vanlig capture card. Det är inte alls samma känsla att köra på emulator vid datorn. Att köra emulator via Retron 5, det är en annan sak, antar jag. Men jag vet inte, vissa saker jag ångrar jag inte. Men det är bara liksom ljudmässigt kanske det, typ att det är skönare med bara headset och bara sätta sig och göra den, att det ska vara typ
2 års av förberedelse. Det känns så i alla fall ibland. Och det är nog därför jag inte spelar in så jätteofta heller. Ni märker ju inte det för att klippen kommer ju som vanligt 3 gånger i veckan, men... Så. Men ja, nu är jag helt still i huvudet. Nej. Det här är lite jobbigt faktiskt. Det är lite konstiga kontroller ibland när man står på sån här. Men ta höger sida. Okej, nej, jag skojar bara. Ta vänster sida. Och här blir det lite konstigt också, så jag får typ vända på huvudet. Så, och får vända på andra huvudet, eller andra sidan av huvudet nu, bara för att jag... Okej, så. Nej, jag såg inte luckan. Men jag vet inte riktigt, jag kör väl vidare med min studiomic. Det är bara någon sak som jag har liksom funderat på att... Jag undrar om inte till exempel typ Josh Epson har ju börjat med headsets också nu. Så att visst, det finns ju folk som kör headsets. Och tycker väl det kanske är bättre och ganska bra kvalitet, men... Jag vet inte. Skriv gärna i kommentarerna vad tycker ni. Är det störande med headsets? Liksom headsetbrusandet ibland, eller... Ska det vara liksom hög kvalitet på det hela och... Ni kan i alla fall skriva vad ni tycker om det. Så. Sen hur jag gör, om jag ändrar det eller inte, det är kanske en annan sak. För jag är lite som jag är också. Typ så här, allting måste vara liksom hög kvalitet. Och är det någonting som skulle inte vara helt, då börjar jag typ undersöka nya köptillfällen. Till exempel ny webcam. Fast det är någonting som jag borde köpa egentligen. Och till exempel Logitech C920, den är bättre i alla fall än den jag har nu. Och en ny vloggkamera är jag faktiskt lite intresserad av också. Ja, det var min önskelista. Jag ska lämna in den till tomten. Nej, men jag tror inte på tomten, men jag bara skojar, okej. Så att den här banan i alla fall påminner en hel del om Super Mario World, tycker jag. I alla fall den biten där när man åker på den här. I alla fall typ näst sista banan i Super Mario World. Nu ska vi se. Nu kommer den här helikoptern här som vi fick möta tidigt i det här spelet. Oh. Jag kommer inte ihåg, för jag har ju haft så många olika scheman på min kanal. Jag gjorde ju ett tag så här varenda dag och la ut videos. Så. Men jag kommer inte ihåg om det var typ att jag la ut varenda dag under Gunman Clive 1. Eller jag körde typ så här varannan dag eller någonting sånt där. Jag kommer inte ihåg, men jag har typ testat allt, känns som. I alla fall, detta är inte sista bossen om ni tror det, för att man kan ju lätt tro det för man fick ju se honom i början och liksom, detta är våran ärkerival eller någonting. Men det är det faktiskt inte. Jag tror faktiskt att sista bossen kommer efter den här. Så det kanske är ganska så passande. Hoppa! Han är typ en ballerina istället, den här bossen. Så vi ska skjuta i mitten av roboten, för ni såg den här. Det har inte jag faktiskt tänkt på att man kunde stå här. Okej, ja. Den här blåa grejen han har i mitten av sig. Jag tror faktiskt inte jag kommer klara den här bossen. Jag kommer få panik nu. Som jag oftast brukar få. Okej, det var 2. Nej! Okej. Okej, nice. Jag har den där nu. Jag visste att det skulle hända. Jag tror att egentligen så måste jag ensam stå ganska nära honom. Ska han skjuta?
Jag hänger inte med för att han är mycket snabbare när han går så. Jo, man kunde träffa honom även bara stående så. Okej, nu ska vi se. Okej, det gick. Ja. Okej, då vet jag det. Jag inser en strategi mitt under en let's play. Det är ju intressant. Där har vi i alla fall den skyldige. En anka är det. Det är en anka som är skurken i dramat. Och här har vi sista bossen i spelet. För jag vet att det är den. Så vad man ska göra är att man ska skjuta på de blåa sakerna. Han ska dra ihop klackarna så. Han höjer på foten. Jag springer förbi upp här. Klättrar upp där. Sen ska vi skjuta här. Detta är lite som... jag drar nästan parallellen till Shadow of the Colossus här faktiskt. Liksom börja klättra på en stor robot typ. Fast det är inte några robotar i... Det är inte några robotar i Shadow of the Colossus, men liksom att klättra på stora varelser, typ. Här ska vi... Okej. Okay. Så nu fortsätter vi klättra upp. Och... ja, så. Upp här. Så. Så. Ska vi se. Så här ser vi i alla fall att vi ska skjuta. Nu är vi liksom på toppen av roboten. Så att vi ska bara helt enkelt skjuta. Och den här är inte rolig. Kom igen då. Nu borde det väl vara snart klart här. Det tror jag att det inte finns några, att jag inte har några sådana här typ begränsningar på hur långa videos jag kan göra. Så ja, där klarar vi det. Vi klarar bossen. Eller kanske inte. Här är bossen. Final blow. And so Gunman Clive defeated the leader of the bandits. And peace returned. Så det där var Gunman Clive 2 faktiskt. Inte kanske överdrivet svårt spel. Men... Det är ändå väldigt mysigt spel. Artstylen är väldigt unik. Jag vet inte, jag bara gillar detta spelet. Jag gillar både ettan och tvåan. Och som ni kan se, Bertil Hörberg har gjort typ allt här. Som man kan se i credits. Här har vi Arne Hörberg dock. Jag vet inte om det är hans bror eller någonting. Så nu åker dammsugan igång för mina föräldrar hemma. Ja, sen har vi lite folk som har testat spelet och så. Så att bland annat Arne Hörberg också. Han fick prova spelet av Bertil. Mycket schysst gjort av honom. Och Johnsons nya salon har öppnat och han får en väldigt stor tårta. Och clear time, totaltiden 43 minuter. Vilket är mycket långsammare än den tiden jag hade på min första fil. Så att det var inte jättebra kanske. Men som sagt, det där var Gunman Clive 2. Och det finns inte så jättemycket mer att säga om det. Här är ettan, där har jag visat. Och där är tvåan. Så att, köp det. 40 spänn kostar det. Definitivt värt pengarna. Ja, det var allt för den här letsplayen. Vi hörs i nästa gång. I nästa video, nästa letsplay. Ha det bra. Hej då.